Välkomna till en ny video. Glöm inte att prenumerera och likea. Jag ska vara Reinhardt. Så. Just as you need done. Och så attacker jag bra. Kunden är bra. Den. Och den här. Och sen kan man slå jättehårt. Okej. För nu. Eller typ nybörjan och sånt. Attackers incoming in 36 seconds. Här ska jag hoppa ner på fingret. Nej. Åh, då vet jag. Fimla där. Det är vårt. Måste ha liv. Eller prov. Sniper detected. I've got you. Much better. Uses. Precis när jag skulle slå. Ja! Snäll healing! Där fick du.
Var försvann det? Där du försvann. Ett slag. Matchen bara 5 minuter och lite. Select your hero. Fast igen. Och 17 är mitt lag. Eller vårt lag. Jag vill inte vara taskig. Jag har en Junefish. Och finns gång. Vilken takt jag ska ta. Attackers incoming in 30 seconds. 40 sekunder. Objective A.
framöver. Alltså, jag ska stå kvar där fort och nu kommer förlora bara för det. Bra. Jag blev... Gjorde hon sin ult eller? Det där är ju jävligt. Ett skott. Döda honom. Ser du vad jag lär? Nu skulle jag haft lunten.